God morgon, god morgon. God morgon, välkommen till en ny vlogg. Det är jag som startar upp den här. Och jag är uppe tidigt på en lördag morgon. Jo. Vad heter det? Vi ska äta frukost. Är det tur? Ja. Ja. Det är Alexander. För jag delar ut till Moa. Jaha. Tur håller på dukar för frukost. Men jag tror inte Moa, Alexander eller Elliot vakna just nu. Klockan är bara 7. Så att jag tror inte att de kommer äta frukost. Men de här grabbarna och tjejerna. Jag ska också duka till mamma. Jag dukar till mamma. Jaha. De är i bageriet. Mamma och Hampus är. Men de kommer. Ja, de kommer. Vad bra. Och vad ska vi hitta på idag? Jo, det är snö ute. Vad kan jag göra på snö? Åka pulka. Jajamän. Ska åka pulka idag, Ture? Mm. Ja, det gör vi. Ja, lite svårt att åka nu när det är så mörkt. Men vi väntar in ljuset. Så ska vi ut på utflykt då. Kör gärna till backen. Det ska vi göra. Ljuset är trasigt. Ljuset är trasigt? Ja, där det här du kan du sticka i. Vart är ljuset trasigt någonstans? På båda. Här kan du sticka i. Ja, jag vann ju den. Ja. Jaha. En tur va? Satt du här? Nej. Jag känner att det inte är glas. Nej, det är det inte. Duktar du, Ture? Jag kan inte alltid samma. Ja, du hjälper mig. Du får också plocka fram. Ja, det ska jag göra. Nu ska jag ha kaffe. Som, som man vaknar till. Mm. Ska du också kaffe? Nej. Nej. Vill du ha en stol? Nej, men jag ska inte ha någon fil. Nej, då är det bara vi. Vart är de andra? Ja, de är i disken kanske. Ja. Kanske är det en diskade. Inte här. Nej. Den är här. Jaha. Så då kan vi ta den. Ja, den är inte odiskad. Nej. Säker? Mm. Ja. Den här är på disken. Ja, det ser ut som det, den är det. Bra med två diskmaskiner. En stor familj som vi har. Mm. Då kan man diska två samtidigt. Ja, det kan man göra. Jag kan plocka in disken. Men jag undrar om det är smutsigt där, Ture. Tror du? Jag tror att den är smutsig. Ja, den är smutsig. Ja. Den här då? Nej, den är inte smutsig. Jo. Nej. Jo, men du är säkert vart saft i den eller vatten. Jag kollar, det är inte smutsigt. Nej, men allt som är där nu är ju smutsigt. Jo. Ja, men nu ska jag ha kaffe. Så starta igång den här morgonen. Jag kan göra kaffe. Ja, gör kaffe då. Så, nu har jag varit ute med Moses. Det blåser kallt, tycker jag. För isen har jag inte lagt sig än. Men fortfarande, nu ser jag det helt öppet. Svårt att se. Men det är kallt och jag har bestämt mig för... Vi gör något annat än åka pulka idag. Ja. Ja. För det kan vi, göra en annan dag. Det kan vi ju. Vad ska vi göra istället då? Vi ska åka skridskor! Woho! Det kan vi göra. Ja. Och sen först... Ja. Det är första gången. Disco, disco, disco! Men det är så... Nej, skridskor. Skridskor, ja, men man kan ha disco där inne också. Ja. Men kolla här. Det är rätt. På vissa ställen är... Då får du hålla i mig. Ja, det finns grejer. Vet, andra ställen när man bor i Sverige. Ja. Det kostar det pengar om man ska gå in och grejer. Ja, men här är helt gratis. Ja, här är gratis. Det är helt otroligt. Ja, och vi ska... kanske lite fika. Ja, det är lördag söndag öppet. Åh ja! Men vi kommer dit imorgon
också. Det kan man göra. Varje, på helgerna nu. Ja, eller varje. Kan man åka. Ja, om det inte är någon match. Nej. Då, är det, då kan man inte åka. Men är det ingen match, då är det friåkning. Då får man åka hur mycket man vill. Jag vill jättegärna åka. Från 9 till 3. Här. 9 till 3? Det är 6 timmar. Men vi ska inte åka så länge. Nej. Men vad ska vi göra, Signe? Vad sa de i bageriet? Vi ska köpa lite fika där inne. Ja. Vi ska inte ta med. Vi ska ta med lite fika. Ja. Vi ska vänta på Nils. Han är hos Boma Mofa. Kan vi hämta han? Ja, men han kommer hit och lämnar han. Men kan vi börja komma i garage i källaren om det finns några skridskor? Det kan vi göra. Ja! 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 Följ med. Nej, försiktigt, försiktigt så inte ramlar ner här. Jag ganska halka efter en på. Nu går vi ner. Glada, juhu! Nu ska vi se om vi hittar grejer här inne. Gamla skor. Här har vi skridskor, va? Här har vi skridskor och skidor. Det här är Nils, det här är Singenes. Men, vart är mina? Ja, längst bort finns det till dig också, Ture. Vi köpte det förra året. Så vart är mina? Vi kan ta upp, vi kan göra så här. Vi behöver där min hund, men ska vi kan, min? Vi kan ha en väska. Ja. Nej. Jo, vi behöver inte ha jättemånga väskor med. Nej. Ta med, ta de där svarta till Birk. De här? Ja, ta den först. Vad hade Nils i sin då? Kan jag ha Nils när jag hade? Ja, vi har såna också. Men, vad ska jag ha? Kan vi lägga? Det här är mina. Ja, kan vi lägga dem där i? Vi kan ta vilka vi vill. Så kan du ta svarta, Ture, eller den där grå, lila, svart lila. Ta vilken ni vill. Svart lila, jag gör det. Ja, hjälp den där. Det är så. Akta så inte vi får... De här. Skenorna är... Är de här? Ja. Skenorna är jättevass. Ska vara så? Ja, ta med dem. Ja, den där passar i Ture. Ja. Och nu ska vi kolla mina. Ska du åka? Kolla! Ja, jag ska åka. Ja. Så ska vi ha, där finns det sina. Den här. De här. Ja. Kan vi ta med den här? Oj, ta med de där bladen också. De här, de måste jag ha. De där, nej de ska vi ta sina. Nej, blir det tur. De har man när de ska åka flyg. Ja, men de där är trasiga. Ta de här rosa istället. Vänta då. Den rosa kan jag ta? Mm, vad ska jag? Ja. Det är ganska svårt. Ja, vi tar, lägg dem i väskan så fixar vi där uppe. Okej då. Ska vi ta med oss en handduk också? Varför ska man ha med sig en handduk? Birk. Birk. Vet du varför man ska ha en handduk med sig? För att man ska duscha. Ja, vi ska inte duscha där. Men vi ska ha en handduk till skridskorna. Varför ska vi ha det? För att sopa bort snö. Ja, ta bort det här, ja. Så inte rostar. Precis. Det här är en sån här. Ja. Ska jag ta den? Ja. Ska vi se vad jag ska ha för skridskor. Här har vi ett par. Här har vi här ett par. Där. Här är mammas. Här är andra. Och där borta har vi. Var ska Nils ha? Ja. Nils har där uppe. Aha, just det. Undrar om jag ska ha för storlek. Jag har också hjälm också. De här hade jag, tror jag. Det finns några såna här grejer som man kan hålla in. Ja. Vad vi gör och åka skridskor. De här har jag. Ska du ha dem? Jag ska inte ha någon. Mm. Det finns, man kan, om man vill, så kan man ha hockeyklubba. Och, jag vill ha hockeyklubba, men det vill inte jag. Jag vill bara puck träna. Finns det säkert. Vad är puck för något? Hockeyklubba. Är sån här, man står typ hockey... Ja. Hockey. Ja, vi ska ta fram... Jag kör hockey efter hjälmar också nu. Ja, vi tar fram hjälmar. Här har vi taggade barn. Hej! Taggade barn! Jajamän. Åh nej. Första gången på den här biten. Ja. Nu ska vi bara sopa det och ta på oss alla. Kalla mor. Kalla barn.
Så, är ni beredda? Ja! Är ni redo? Ja! Ja! Hela. Ture. Hej Ture. Jag håller den här. Jag håller den. Nej, jag vet inte. Nej. Det är bra. Det är bra, Nils. Ja, kör nu då. Jag tränar lite med det här. Jag har lite halvting. Hallå, är det bara att jag ska lägga sig? Ja, vi tränar. Jag tränar. Nu börjar vi lära dig åka. Släckte lampan. Varför det? Jag vet inte. Du tänkte att det skulle funka. Var det bra? Det släckte! Det är kul. Ja, det släckte. Kan vi göra det imorgon? Vi får se. Ja. Imorgon är det Farsta. Oj! Kör lite till då. Okej. Ja. Jag skjuter igång där borta. Ja, gör det. Jag vet inte. Har du gått bra, Birk? Inte. Varför inte det då? Jag tomma bälten. Fan, vad är du trött? Ja, jag tror det. Hej, det var jätteroligt. Hej. Ja. Hej, jag hängde upp och ner. Men ni var ju duktiga allihopa. Jag hängde upp och ner. Ja, men nu är ni trötta. Nu ska vi åka hem. Gör lite mat. Ja. Ja. Nu är vi hemma. Och Signe har slaknat. Hur är du, Signe? Är du trött? Jobbigt att åka skridskor. Jag fick sår. Jag kan visa. Vadå? Det hände på skridskor. Jaha. Här. Skasor. Och skasor. Ja. Okej. Det gjorde jätteont. Ja. Det var inget bra. Hej Moses. Tjena du. Det syns inte jättemycket. Men det syns. Ja. Jävligt ont. Ja. Ja. Hej Moses. Har du sovit? Har du sovit där inne? Har han sovit hela dagen? Nej, jag vet inte. Ja, han har blivit borta. Men stört. Gud vad det där på. Jag har fått åka skridskor. Ja, men det är skönt. Ja. Det är kul att åka. På ett sätt där det är. Face. Kött. Nu är jag på väg och hämtar grus.
lite halt runt här på tomten, så vi åker bort och hämtar lite grus, tänker jag. Och sanda. Det kommer mycket folk till bageriet, det är ju kul. Så se till så inte de halkar. Det blir inget bra. Nej. Så att nu kör vi en ride. Hoppas de har fått fram det. Oj. Hoppas de har fått fram det. Nej, grus. Man kan hämta grus. Så att fixa det. Nu kör vi. Så, nu räcker det. Nu har vi fyllt den. Nu är det bara att ta med här. Det ska behövas. Då är klockan typ 6:03. Vi har stängt bageriet för idag. Det är ju Farsta och vi har haft kanske lite mindre att göra än igår. För det verkar som att folk preppar. De var här igår för då var det full fart hela dagen. Idag har det varit mer hämtning av tårtor. Förbeställningar. Det var det spontant kunder också givetvis. Men jag tror att det var lite mer sådana igår. Och idag var man förberedd till. Så att vi var där från 6 i morse, nu klockan 3. Och vi ska sätta oss i bilen för att åka till Hampus pappa och fira han. Det är jag, Hampus, de 4 små och Elliot som åker iväg faktiskt.
Erik tog på sig extra. De ringde och frågade om han kunde köra lite extra. Han började egentligen klockan 6 ikväll, men det var lite panik av något slag, så att han ska jobba. Så han får ju inte med, utan han gör det istället. Oj, Tobias, ska hjälpa dig. Är du redo för att fira farfar? Ja, kallt. Vi öppnar. Varsågod. Ja, nej, så att vi åker dit en liten snabbis och sen funderar på att vi ska gå till kyrkan. Det var en sån här... Är du inne? Alla händer... Pappa, har du skon? Har du med den? Då stänger jag nu. Isabelle ska konfirmera sig. Och ikväll hade de någonting i kyrkan klockan 6 som hon måste gå på. Så vi funderar på om vi också skulle gå dit. Men vi får se om vi hinner få ihop det. Vi ska äta middag någonstans där emellan också. Så att, ja, det blir som det blir. Men nu åker vi först till Tännviken och Ampus pappa i alla fall. Hur går det? Är det fel bil? Den är inte rakt byggd, så de får inte på övningskörningsskylten. Oh. Det är inte rätt väder helt enkelt. Nej, det är rätt väder. Ja. Alltså, för skyltens skull. Ja. Det får som vara värmare. Och bilen kanske? Ja, kanske. Ja, hur länge sitter den där på? Är det? Kan man inte sätta den med... Oj, nu puttar hela bilen. Nej, det inte. Har du ingen växel? Du har åkt bil framåt. Jag kan inte lämna bilen. Är ni överens om övningskörningen? Dra i handbromsen när man står på tomgång. Funkar det? Har du glömt jackan på skolan? Grattis, mannen! Grattis, mannen! Mamma! Mamma! Ja. Vi kan hämta mat, går det inte att säga. Mm. Jaha, men... ska du inte Signe med? Ska du inte med, Signe? Du får låna Signes jacka om du vill, eller ta över rollen. Vi har hunnit äta middag och är på väg igen. Vi ska bara sälja två tårtor först. Vi hade två tårtor kvar från idag, från det vi hade gjort ordning utöver beställningarna, om man säger. Så var det två tårtor kvar och nu ska de hämtas. Så att vi ska bara lösa det. Sen så åker vi iväg igen. Vi ska till kyrkan. Isabelle ska ju konfirmera sig och har ordinarie sådana att de måste gå till kyrkan en gång. Här och där. Och vi tänkte vi skulle hänga på. Så att nu håller barnen på och kissar, klär på sig och gör sig klar. Birke är lite irriterad över att han har glömt sin jacka på skolan. Han har bara sin overall som tycker är lite tjorvigt. Men vi ska lösa det också. Så är vi snart på väg igen. Erik är hemma också, så han ska med. Han tar med sig taxibilen till kyrkan så kan jag gå ifrån om det skulle vara någonting. Vi är tillbaka från kyrkan igen. Vi var där en timme kanske. Barnen fikade. Och sen åkte vi bara hem. Förbi affären som alltid. Det känns alltid som det är någonting som fattas. Så där var det. Vi var även och hämtade en krans. Oj, lite upp och ner på sidan. Som jag beställt. Så den ska vi sätta på dörren någon dag. När vi får feeling för det. Det är faktiskt snart dags att julpynta. Jag vet att det är flera stycken av er som har... Oj, jag ska ta med skorna. Som har frågat efter det. När ska vi julpynta? För vi julpynta ändå ganska mycket, har jag insett, om man jämför med andra. Och det är inte bestämt, men snart. Så att då passar den här bra. Vi ska tacka för att titta på den här vloggen. Det är sent på söndag kväll nu och vi ska försöka få ut den här till er nu. Vi ses igen på onsdag, så ni har det så bra tills dess.